Hon ligger på min säng. Zelda är sur. Hej allihopa, välkomna till Fanny och Mera. hon har just vaknat och jag som på kläder. Ja, men videon för idag handlar om, det var exakt ett år sedan vi postade vår första vlogg. Förlåt att jag inte postar shorts. Det var för att jag har varit sjuk. Jag har inte orkat. Men det är så också att min syster började filma en video när jag gick på dagis och hon gick typ i 1:an. Då filmade vi också en video. Men förlåt om du har sett den. Om ni undrar varför jag gjorde de där konstiga grejerna. Det var för att jag var sjuk och inte kunde prata så bra. Parkman-car. Och hes. Jag vet inte vad som heter på bra. Ja. Men tack för att ni orkar vänta mig.